sover du? Ja, nästan. Är du arg på mig? Nej, jag vill bara sova. Kan du inte vända dig om? Måste du ligga med ryggen mot mig? Förlåt mig, jag var dum. Kan du inte vända dig om? Snälla, fina du. Jag har ju sagt förlåt. Jag har bett om ursäkt. Jag har ju sagt att jag var dålig. Ska du bara fortsätta ligga och sura då? Strunta i det då. Godnatt. Sov gott. Jag tycker i alla fall att man kan reda ut saker innan man går och lägger sig. Så man kan vakna på nytt imorgon. Ja, okej. Om det är så du vill ha det. Sov gott, godnatt. Gråt. Nej, rör mig inte.